Händelser i flipp eller flopp. I vanliga fall så brukar ni ju se Lisa Marklund och Jan Guillou här. Men ikväll så säger vi välkommen till Malin Bajard och Darin. Vi kör igång med första frågan. Anja Persson har krockat med en älg. Flipp eller flopp? Flippan. Va? Alltså vi pratar om Anja Persson som har krockat med en älg. Nej. Nej, det är ingen älg. Flippan är min häst. Ja. Darin, du floppade. Ja, det gjorde jag. Varför det? Alltså, förut så hade jag nog inte gjort det. Men nu när jag har min nya tuffa coola stil, då floppar jag. Okej, okay, nästa fråga här då. Kate Moss får sparken som HR-modell. Ja, jag floppar här med. Ja, jag såg det. Ja, alltså, det är egentligen ingen bra med droger. Fast... nu när jag har bytt stil och blivit så här lite tuff och hård, då floppar jag. Fast om du hade frågat mig förut hade jag inte gjort det. Nej. Malin, flipp. Flippan. Ja, så jag vet. Mm. Ja. Förresten så kan jag inte uttala mig, för jag är också HR-modell. Just det. Ja. Hur kom det sig att du blir HR-modell, Malin? Min snälla David, vad tror du? HM, hästar och Malin. Alltså, H&M, det står inte för, det står för... Henrik och Malin, så ska det vara, ja. Nej, nej, alltså, Hennes och Mauri står inte för Henrik och Malin, det står för... Rider du, Darin? Hade du frågat mig förut så hade jag ju ridit på hästen på karusellen på Grönan. Fast det var innan jag skaffade min nya truffastin. För nu åker jag ju till och med på det här spöktåget. Själv! Ojsan, du, nästa fråga, är ni med här då? Allt fler vuxna tvingas bo kvar hos sina föräldrar. Flipp eller flopp? Ja, Malin? Flippan. Ja, jag vet. Jag tycker att det är bra när föräldrarna bor med hästen. Eller man bor länge, för då kan mamma hjälpa till att kratsa hovarna. Och pappa kan tvätta i stallet, flytta ut höet. Och någon behöver tvätta manen, kamma manen. Man kan hjälpa till med hästarna. Och man kan fixa med skorna. Malin, ja. Darin, du floppade ju som vanligt. Ja, floppa. Fast det är faktiskt bara för att jag bytte den nu och tuffade stil. Men om du hade frågat mig förut, nej, då hade jag nog tyckt annorlunda faktiskt. Men du, vänta nu, du bor ju hemma fortfarande, Darin. Fast ibland så låtsas jag faktiskt att mitt rum är en alldeles egen lägenhet. Och ibland när mamma knackar på, då låtsas jag till grannen. Men alltså det är bara för att jag bytt till en hårdare stil. Men hade jag frågat er förut så hade säkert svaret varit annorlunda. Ja, tack så jättemycket för att ni kom hit bägge två. Och ni där hemma, tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka nästa vecka. Ha det bra. Hej då!